Lektion 1. Hälsosamma vanor. Har du ätit mer frukt och grönsaker på sistone? Ja, det har jag. Jag har märkt en stor skillnad i mina energinivåer sedan jag började. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av förändringar har du märkt? Jag känner mig piggare under dagen och jag blir inte lika trött på eftermiddagarna. Det är fantastiskt. Det är otroligt hur små förändringar kan ha så stor inverkan. Definitivt. Jag har också sovit bättre, vilket är en stor bonus. Det låter som att du verkligen har nytta av det. Vilken är din favoritfrukt eller grönsak nu? Jag har älskat avokado och spenat. De är så mångsidiga och näringsrika. Jag måste ge dem ett försök. Tack för inspirationen. Lektion 2. Visumbekymmer. Jag är lite nervös för anslutningsflyget och visumprocessen. Vad händer om det blir en försening? Oroa dig inte. De behandlar vanligtvis visum ganska snabbt under uppehåll. Verkligen. Jag har aldrig gjort det här förut, så jag vet inte vad jag kan förvänta mig. Det är vanligt för internationella resenärer. Flygbolagets personal guidar dig igenom det. Det är en lättnad. Jag vill bara inte missa mitt nästa flyg på grund av pappersarbete. Så länge du har alla dina dokument redo bör det gå smidigt. Jag ska dubbelkolla allt innan jag åker. Tack för att du lugnade mina nerver. Inga problem. Säkra resor och njut av din resa. Jag ska. Håller tummarna att allt går som planerat. Lektion 3. Resesäkerhet. Har du övervägt några säkerhetsåtgärder för vår kommande resa? Ja, jag har funderat på det. Det är alltid bra att vara förberedd, särskilt när man reser med medresenärer. Definitivt. Jag tänkte att vi borde behålla kopior av våra pass och viktiga dokument. Det är en smart idé. Jag kommer också att packa en liten första hjälpen-kit för säkerhets skull. Bra samtal. Vad sägs om att hålla kontakten? Ska vi skaffa ett lokalt simkort? Ja, det är viktigt för navigering och nödsituationer. Jag ska undersöka de bästa alternativen. Vi bör också komma överens om en mötesplats om vi skulle separeras. Absolut. Säkerhet först, särskilt på okända platser. Jag mår bättre av att veta att vi är på samma sida. Låt oss göra denna resa både rolig och säker. Lektion 4. Betunes arv. Visste du att han under några år efter Betune ägnade sig åt behandlingen av tuberkulospatienter? Ja, jag läste om det. Det är otroligt hur mycket han bidrog till medicinen under den tiden. Han var verkligen hängiven. Tuberkulos var ett så utbrett problem då. Det är inspirerande hur han använde sina kunskaper för att hjälpa så många människor, även under svåra förhållanden. Hans arbete lade grunden för moderna behandlingar. Vi är skyldiga honom mycket. Absolut. Det är viktigt att komma ihåg figurer som han som gjorde så stor skillnad. Jag undrar om det finns några böcker eller dokumentärer om hans liv. Det finns förmodligen. Vi borde undersöka det och lära oss mer om hans resa. Det är en bra idé. Hans historia förtjänar att delas och komma ihåg.
Lektion 5. Pocahontas resa. Visste du att Pocahontas förblev en vän till kolonin och gifte sig till och med John Rolfe, en av nybyggarna? Ja, jag minns att jag läste det. Hon spelade en så viktig roll i att överbrygga kulturer. Det är fascinerande hur hon reste till England 1616. Kan du föreställa dig hur det var för henne? Det måste ha varit överväldigande, men också en otrolig upplevelse. Hon var en sådan symbol för fred och förståelse under en turbulent tid. Hennes berättelse är en påminnelse om vikten av empati och anknytning. Jag undrar hur hennes liv kunde ha varit annorlunda om hon inte hade tagit de stegen. Det är svårt att säga, men hennes arv fortsätter att inspirera människor även idag. Absolut. Hon är en sann historisk figur värd att minnas. Lektion 6. Äventyr. Vilka aktiviteter tycker du att vi ska göra när vi kommer dit? Absolut snorkling och dykning. Undervattensvärlden där ska vara otrolig. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat testa dykning. Det är ett måste. Korallreven och det marina livet är hisnande. Hur är det med andra aktiviteter? Finns det vandringsleder eller kulturella platser? Ja, det finns många alternativ. Vi kan utforska öns historia och naturliga skönhet. Denna resa kommer att bli fullspäckad med äventyr. Jag kan inte vänta. Samma här. Låt oss göra en lista så att vi inte missar något. Bra idé. Det här kommer att bli oförglömligt. Lektion 7. Regnig prognos. Tror du att regnet kommer att hålla länge? Prognosen är inte alltid korrekt. Svårt att säga. Det kan klarna upp till eftermiddagen, men vi bör vara beredda i alla fall. Jag hoppades på att tillbringa dagen utomhus. Kanske kan vi hitta inomhusaktiviteter som backup. Det är en bra plan. Det finns ett museum i närheten som vi kan besöka om det inte stannar. Jag har hört bra saker om det stället. Det kan vara en trevlig omväxling. Exakt. Vi kan fortfarande göra det bästa av dagen, regn eller sol. Du har rätt. Flexibilitet är nyckeln när vädret inte samarbetar. Låt oss hålla ett öga på himlen och bestämma oss när vi går. Låter bra. Hur som helst kommer det att bli en rolig dag. Lektion 8. Tekniska problem. Naturligtvis, vad verkar vara problemet? Jag kan inte öppna den. Jag har provat de vanliga metoderna, men ingenting fungerar. Det är frustrerande. Har du kollat om det finns en uppdatering eller ett fel? Ja, det gjorde jag. Allt verkar uppdaterat, men det svarar fortfarande inte. Kanske kan det hjälpa att starta om enheten. Ibland löser det problemet. Jag ska ge det ett försök. Tack för förslaget. Inga problem. Om det inte fungerar kan vi leta upp några felsäkringstips. Jag uppskattar din hjälp. Teknik kan vara så knepigt ibland. Det kan den verkligen. Låt oss ta reda på detta tillsammans. Lektion 9. Miljövänlig mat.
Hörde du om gårdarna som producerar ekologiskt ren mat av högsta kvalitet? Ja, jag tycker att de borde skicka sina produkter till skolor och barnprogram. Det är en fantastisk idé. Det skulle främja hälsosam kost från ung ålder. Exakt. Barn skulle ha så mycket nytta av färska, näringsrika måltider. Det kan också lära dem om hållbarhet och var maten kommer ifrån. Det är en så viktig lärdom. Det är en win-win för alla. Jag hoppas att fler gårdar och skolor börjar samarbeta kring sådana här initiativ. Jag också. Det är ett steg mot en hälsosammare framtid för nästa generation. Absolut. Små förändringar kan få stor inverkan. Lektion 10. Matlagningskaos. Jag antar det. Ja, svarade jag. Först säger mamma åt mig att ta ut matlagningen, så jag tar ut mixern och... Vänta, vad hände sedan? Gick allt smidigt? Inte precis. Jag råkade spilla mjöl överallt och det var en enda röra. Nej då. Men det är en del av det roliga, eller hur? Matlagning är alltid ett äventyr. Sann. Det slutade med att vi skrattade åt det och gjorde det bästa av situationen. Det är andan. Blev den sista rätten okej? Överraskande. Ja. Det var jättegott, trots kaoset. Se. Ibland leder de stökigaste ögonblicken till de bästa minnen. Du har rätt. Jag kommer aldrig att glömma den där dagen i köket. Lektion 11. Lost and found. Okej, jag meddelar dig om vi hittar en plånbok som matchar den beskrivningen. Tack så mycket. Jag har gått tillbaka hela dagen, men hittills ingen tur. Oroa dig inte. Vi ska göra vårt bästa för att hitta den. Kan du bekräfta färgen och eventuella särdrag? Det är en brun läderplånbok med en liten repa på framsidan. Den har också mina initialer graverade. Jag förstår. Vi kommer att hålla utkik och kontrollera våra förlorade och upphittade uppgifter. Jag uppskattar verkligen din hjälp. Den har några viktiga dokument inuti. Vi förstår hur stressigt detta kan vara. Vi kontaktar dig så snart vi har några uppdateringar. Tack igen. Håller tummarna för det dyker upp snart. Inga problem alls. Vi är här för att hjälpa dig. Lektion 12. Utforska häxleden. Det låter kul. Häxspåret. Jag funderar på att utforska en närliggande stig i helgen. Witch Trail är fascinerande. Den är full av historia och kusliga legender. Verkligen. Jag visste inte att det hade en sådan bakgrund. Vad är det mest intressanta? Det finns gamla markörer längs leden som berättar historier om häxprocesserna från århundraden sedan. Det är spännande. Jag älskar stigar som har ett historiskt inslag. Du borde definitivt kolla upp det. Ta bara med ett par bra skor och kanske en ficklampa. En ficklampa. Är det så mörkt? Vissa delar är skuggade och det bidrar till atmosfären. Du kommer att känna att du tar ett steg tillbaka i tiden. Nu är jag ännu mer exalterad. Tack för tipsen.
Lektion 13. Håll dig motiverad. Jag kommer ihåg det. Har du några förslag på hur du kan hålla dig motiverad under processen? Absolut. Att sätta upp små, uppnåeliga mål kan göra stor skillnad. Det är vettigt. Att bryta ner det i mindre steg känns mindre överväldigande. Exakt. Och glöm inte att fira dina framsteg, hur små de än är. Jag gillar den idén. Det är lätt att fokusera på slutmålet och glömma de små vinsterna. Hitta också en rutin som fungerar för dig och håll dig till den. Konsekvens är nyckeln. Jag ska prova det. Vad sägs om när du stöter på ett hårt ställe? Ta en paus, men ge inte upp. Ibland kan det hjälpa dig att komma tillbaka starkare om du kliver bort en stund. Tack för rådet. Jag känner mig mer beredd att ta itu med detta nu. Lektion 14. Den anklagades rättigheter. De anklagades rättigheter i engelsktalande länder är ganska omfattande. Ja, det är det. Alla har rätt till en rättvis rättegång och juridiskt ombud. Det är viktigt att säkerställa rättvisa och samtidigt skydda individuella rättigheter. Exakt. Presumtionen av oskuld tills motsatsen bevisats är en hörnsten i rättssystemet. Jag har hört talas om rätten att vara tyst. Hur fungerar det i praktiken? Det betyder att du inte behöver svara på frågor som kan inkriminera dig. Det är ett nyckelskydd. Det är fascinerande. Det är otroligt hur dessa rättigheter har utvecklats över tiden. De är utformade för att balansera makten mellan staten och individen. Det är ett system som strävar efter rättvisa, även om det inte är perfekt. Lektion 15. Ett nytt rum. Finns det något annat vi kan göra? Jag har förhoppningsvis det nya rummet klart snart. Det är fantastiskt att höra. Vi kanske kan börja planera hur vi ska inreda den. Jag tänkte samma sak. Ett nytt lager färg skulle göra stor skillnad. Definitivt. Vilken färg tänkte du på? Något ljust och muntert. Kanske en ljusblå eller mjukgrön. Något lugnande men inbjudande. Jag älskar den idén. Vi skulle kunna lägga till några växter för att få en naturlig touch. Perfekt. Det kommer att kännas som ett helt nytt utrymme när det är klart. Jag kan inte vänta med att se den. Låt oss göra det till ett mysigt och funktionellt område. Överens om. Det här kommer att bli ett roligt projekt. Lektion 16. En låtskrivares resa. Han blev affärsman och arbetade ett tag som bokhållare. Men all fritid gick åt till att skriva låtar. Det är fantastiskt. Det är inspirerande hur han balanserade sin passion med sitt dagliga jobb. Sann. Det visar hur engagemang kan leda till otroliga prestationer. Vet du om någon av hans låtar blev känd? Ja, några av dem gjorde det. Han hällde sitt hjärta i sin musik, och det gav resultat. Det är en påminnelse om att aldrig ge upp dina drömmar, oavsett hur hektiskt livet blir. Absolut. Hans berättelse är ett bevis på kraften i uthållighet. Jag undrar om han någonsin föreställt sig hur långt hans musik skulle gå. Förmodligen inte,
men det är det fina med att följa din passion. Lektion 17. Carveres Legacy. Carver utvecklade också en ny sort av bomull. Han fick många utmärkelser för sina insatser. Det är otroligt. Hans arbete måste ha haft en enorm inverkan på jordbruket. Det gjorde det. Han var en pionjär när det gäller att hitta nya användningsområden för grödor och förbättra jordbrukstekniker. Jag har hört om hans arbete med jordnötter. Var det en del av hans forskning också? Ja, han upptäckte hundratals användningsområden för jordnötter, från mat till industriprodukter. Hans engagemang för vetenskap och att hjälpa andra är verkligen inspirerande. Han trodde på att använda kunskap för att göra världen till en bättre plats. Det är fantastiskt hur en persons arbete kan ha en så bestående inverkan. Hans arv fortsätter att inspirera forskare och bönder idag. Lektion 18. Potluckmiddag. Vad tycker du? Jag är ganska öppen för vad som helst. Vi kanske skulle kunna göra en middag i stil med grymma. Det är en bra idé. Alla kan ta med sig sin favoriträtt och vi bjuder på en mängd olika maträtter. Exakt. Det tar trycket från en person att laga allt. Dessutom är det ett roligt sätt att prova nya recept och dela våra favoriter. Jag tar med min berömda lasagne. Hur är det med dig? Jag ska göra en efterrätt, kanske en chokladkaka eller några kakor. Låter läckert. Vi borde bjuda in några fler vänner för att göra det till en riktig fest. Överens om. Ju fler, desto roligare. Låt oss sätta ett datum och börja planera. Det här ska bli så roligt. Jag kan inte vänta. Lektion 19. Visuals for findings. Att använda bilder för att stödja dina resultat är en bra idé. Diagram eller diagram kan göra data tydligare. Absolut. Visualiseringar hjälper människor att lättare förstå komplex information. Tycker du att vi ska inkludera cirkeldiagram eller stapeldiagram? Båda kan fungera, beroende på data. Cirkeldiagram är bra för procentsatser och stapeldiagram för jämförelser. Det är vettigt. Vi bör också lägga till lite färg för att göra det mer engagerande. Bra poäng. En väldesignad presentation kan verkligen fånga publikens uppmärksamhet. Låt oss först samla all data och sedan bestämma vilka bilder som fungerar bäst. Överens om. Detta kommer att göra våra resultat mycket mer genomslagskraftiga. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop. Lektion 20. Bygga ett präriehem. Han byggde sitt präriehem med stockar som han hade dragit från bäckens bottnar. Det är imponerande. Det måste ha krävts mycket hårt arbete och beslutsamhet. Det gjorde det. En av de närliggande nybyggarna hjälpte honom och de byggde också ett timmerstall. Det är fantastiskt hur samhällen gick samman för att hjälpa varandra då. Ja, det var en tid då människor litade på varandra för att överleva och frodas. Jag kan inte föreställa mig hur utmanande det måste ha varit att bygga allt från grunden. Det är ett bevis på deras motståndskraft och påhittighet. Berättelser som dessa påminner oss om vikten av lagarbete och uthållighet. Absolut. De byggde mer än bara hem, de byggde ett arv. Lektion 21. Vandringsplaner.
Jag hörde att du älskar att vandra. Jag har letat efter någon att utforska stigar med. Det är jättebra. Jag har velat planera en resa men har inte haft någon att följa med. Vi borde definitivt byta nummer och organisera något snart. Jag skulle älska det. Det finns en vacker stig i närheten som jag har velat prova. Perfekt. Vi kan börja med den och sedan planera längre resor om det går bra. Låter som en plan. Jag tar med min kamera också. Utsikten ska vara fantastisk. Jag ska packa lite snacks och vatten. Vi gör en dag av det. Det här ska bli så roligt. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Låt oss göra det snart. Lektion 22. Tekniska problem. Fungerar din enhet? Du kanske borde starta det och försöka igen. Jag försökte det redan, men det svarar fortfarande inte. Det är så frustrerande. Har du kollat om det finns en uppdatering eller ett fel som orsakar problemet? Ja, det gjorde jag. Allt verkar uppdaterat, men det fungerar fortfarande inte korrekt. Kanske kan det hjälpa att starta om det. Ibland löser det problemet. Jag ska ge det ett försök. Tack för förslaget. Inga problem. Om det inte fungerar kan vi leta upp några felsäkringstips online. Jag uppskattar din hjälp. Teknik kan vara så knepigt ibland. Det kan den verkligen. Låt oss ta reda på detta tillsammans. Lektion 23. Att lära sig nya färdigheter. Jag har gått kodnings- och fotokurser nyligen. Det har varit ett bra sätt att lära sig nya färdigheter. Det är intressant. Jag har också testat att fotografera, men jag är fortfarande nybörjare. Allt handlar om övning. Ju mer du gör det, desto bättre blir du. Sann. Jag har experimenterat med olika vinklar och belysning. Det är det bästa sättet att lära sig. Kodning har varit utmanande men givande för mig. Jag har alltid velat testa kodning. Jag kanske anmäler mig till en kurs snart. Du borde. Det är en värdefull färdighet, och det finns så många resurser tillgängliga. Tack för uppmuntran. Jag ska titta på det. Säg till om du behöver några tips för att komma igång. Lektion 24. Upptäck stil. Jag har upptäckt min egen unika stil genom försök och misstag. Det har varit en rolig resa. Det är jättebra. Att hitta din stil kan vara en så givande upplevelse. Det är det verkligen. Jag har experimenterat med olika utseenden och äntligen hittat det som känns rätt. Jag utforskar fortfarande min. Ibland känns det som att jag är överallt. Det är en del av processen. Du kommer så småningom att begränsa det till det som passar dig bäst. Jag hoppas det. Det är inspirerande att höra hur du har kommit på det. Fortsätt bara testa nya saker. Du kommer att veta det när du hittar det. Tack för rådet. Jag kommer att fortsätta experimentera och se vart det tar mig. Du har det här. Stil handlar om att uttrycka dig själv. Lektion 25. Växter och humör. Att lägga till växter i rummet är ett bra beslut.
De ökar också humöret och minskar stressnivåerna. Det har jag också hört. De får utrymmet att kännas mer levande och välkomnande. Exakt. Jag har märkt en skillnad i min energi sedan jag lade till några till min arbetsyta. Vad har du för växter? Jag funderar på att skaffa något lite underhållsfritt. Jag har en ormväxt och en potthos. De är båda lättskötta och trivs inomhus. De låter perfekta. Jag börjar med en och ser hur det går. Bra idé. Du kommer att älska hur de lyser upp rummet. Jag är sugen på att prova det. Tack för förslagen. När som helst. Låt mig veta hur det fungerar för dig. Lektion 26. Kärlek till böcker. Jag har gillat böcker ända sedan jag var väldigt liten. Min mamma säger att läsa är en bra vana. Det är underbart. Att läsa har så många fördelar, särskilt för sinnet. Det är mitt favoritsätt att slappna av och fly in i olika världar. Har du någon favoritgenre eller författare? Jag älskar mysteriermaner. Agatha Christie är en av mina favoriter. Jag är mer för historisk fiktion. Det är fascinerande att lära sig om olika tidsperioder. Det är också en bra genre. Vi kanske kan byta böcker någon gång. Jag skulle älska det. Det är alltid kul att dela med sig av rekommendationer. Låt oss göra det till en vanlig sak. Att läsa är bättre när man kan diskutera det med någon. Lektion 27. Forskning om universitet. Har du bestämt dig för ett universitet än? Inte än, men jag har forskat på olika universitet och jämfört deras program. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vad letar du efter i ett program? Jag vill ha något som erbjuder praktisk erfarenhet och har ett starkt rykte inom mitt område. Det är viktiga faktorer. Har du besökt några campus? Inte än, men jag planerar att schemalägga några turer snart. Det hjälper dig att få en känsla för miljön. Det är ett stort beslut. Det är det verkligen. Jag vill vara säker på att jag väljer rätt plats för mig. Du gör alla rätt saker. Säg till om du behöver råd. Lektion 28. Få ut det mesta av det. Det är bra att veta. Några tips på hur man får ut det mesta av det. Definitivt. Börja med att sätta upp tydliga mål och dela upp dem i mindre steg. Det är vettigt. Det är lättare att hålla fokus på det sättet. Dra också nytta av alla tillgängliga resurser. Var inte rädd för att be om hjälp. Bra poäng. Jag ska se till att använda allt som står till mitt förfogande. Och glöm inte att fira dina framsteg på vägen. Jag ska ha det i åtanke. Det är viktigt att hålla sig motiverad. Exakt. Du har det här. Ta det bara ett steg i taget. Tack för rådet. Jag känner mig mer självsäker nu. Lektion 29. Riktlinjer för donationer. Brukar de ta emot skonsamt använda kläder på donationscentret? Ja, det gör det. De letar alltid efter saker i gott skick. Det är jättebra.
Finns det något de inte accepterar? De tar vanligtvis inte skadade eller hårt slitna föremål. Det är bäst att kontrollera deras riktlinjer. Jag ska se till att allt är rent och i gott skick innan jag donerar. Det är omtänksamt av dig. De kommer att uppskatta det. Jag har också en del böcker och hushållsartiklar. Tar de dem? Ja, det gör det. Se bara till att de också är i gott skick. Perfekt. Jag ordnar allt och lämnar det i helgen. Lektion 30. Lunchplaner. Okej, jag tror att jag ska äta kycklingsallad. Det låter läckert. Låt oss hitta ett café och ta ett bord. Det finns en trevlig plats precis runt hörnet. De har bra recensioner. Perfekt. Jag är på humör för något lätt och fräscht. Jag också. Det har varit en hektisk dag, så en god måltid kommer att slå till. Överens om. Låt oss göra det till en avkopplande paus innan vi går tillbaka till jobbet. Låter som en plan. Jag ska unna dig den här gången. Det är så snällt av dig. Jag tar nästa. Handla. Låt oss gå över och njuta av vår lunch. Lektion 31. Kambodjanska delikatesser. Har du någonsin provat kambodjansk mat? Jag hörde att deras mockfish curry är helt utsökt. Ja, det har jag. Muckfish curry är rik och smakrik, med en perfekt blandning av kryddor och kokosmjölk. Det låter fantastiskt. Hur är det med brödlås? Jag har hört att det är en annan traditionell rätt värd att prova. Limplås är otroligt. Det är en typ av sallad gjord med bananblommor, örter och en syrlig dressning. Jag älskar hur kambodjansk mat kombinerar färska ingredienser med djärva smaker. Vet du hur de förbereder mockfish curry? Den är vanligtvis gjord med sötvattensfisk, gurkmeja, citrongräs och kroung, som är en traditionell kambodjansk kryddpasta. Det låter så unikt. Jag skulle älska att besöka Kambodja någon gång bara för att prova dessa rätter i deras autentiska miljö. Du borde. Gatumaten där är också fantastisk, och lokalbefolkningen är så välkomnande. Jag kommer definitivt att lägga till den på min reselista. Kanske kan vi till och med ta en matlagningskurs för att lära oss hur man gör dessa rätter. Lektion 32. Matlagningsplaner. Ska vi börja laga mat tillsammans? Jag tror att det skulle vara ett roligt sätt att spendera tid på. Det låter som en bra idé. Vad sägs om denna fredagskväll? Vi kan försöka göra något nytt. Perfekt. Har du några recept i åtanke? Eller ska vi leta efter något på nätet? Jag har velat testa att göra hemgjord pasta. Det är lite utmanande men helt värt det. Hemlagad pasta låter gott. Vi kan kombinera den med en enkel tomatsås och lite vitlöksbröd. Ja, och kanske en fräsch sallad vid sidan av. Jag tar med ingredienserna om du sköter köksinställningen. Handla. Jag ska se till att allt är klart på fredag. Det kommer att bli ett roligt matlagningsäventyr. Jag ser fram emot det. Att laga mat tillsammans är alltid roligare än att göra det ensam. Överens om. Dessutom kommer vi att ha en utsökt måltid att njuta av i slutet.